5, 4, 3, 2, 1. Nu börjar vi! Klockan är ett. Är vi med på kameran nu? Härligt. Hejsan! Jag heter Per Landerö, kommer från Post- och telestyrelsen och här står jag med Hans von Axelsson från Myndigheten för delaktighet. Och vi har tänkt prata om tillgänglighet och digital sådan framför allt. Ja, och vi har delat upp det lite här mellan oss. Så vi har egentligen, eller kan vi kanske visa på den här dagordningen här. Och då börjar jag med att gå igenom lite kring vad är tillgänglighet. Och sen kommer Per. Ja, jag tänkte bjuda er på en liten rundtur på webben. Så som webben kan te sig när den inte är tillgänglig. Så det blir en sorts simulator för de av er som inte har upplevt funktionshinder helt enkelt. Förhoppningsvis. Och sen går jag in på regleringsområdet. Vad är det för olika normer, regler och kanske lite principer också som styr oss i vårt arbete? Och slutligen då, för att det inte bara ska bli teori och massa snack här, så har vi några förslag på hur man tar de första stegen. Nu har jag förstått att vissa av er har kommit en bra bit på vägen när det gäller tillgänglighet. Och de tipsen som finns här är kanske de tidigaste stegen. Så vi får väl se om ni vill diskutera ytterligare steg på vägen sen, om vi har tid över på slutet. Jag har ju samarbetat med Riksantikvarieämbetet i massor med år. Jag kommer ihåg en av mina tidigare kära kollegor. Han var en av kontaktpersonerna för det funktionshinderspolitiska uppdraget som Riksantikvarieämbetet har. Mikael Valdén. Alla som känner honom räcker upp handen. Ja. Det var sju. Det var en, vill bara kolla. Ja, punkt, oj vad det låter. Punkt ett. Nej, fel håll där. Nej, så. Där. Ja, innan vi börjar. När det gäller upphovsrätt så har vi CC på det här. Så det är, ni får dela. Och om ni vill, eller då är det bra om ni uppger källan. webbriktlinjer.se. Och sen har vi gjort en del illustrationer och de har vi gjort i så kallade piktogram. Ja, vi har inte gjort dem själva ska vi säga. Nej, utan vi har använt piktogram som Specialpedagogiska skolmyndigheten har gjort. Exakt. Och då tänkte jag bara så här, ett tips till er. Det är att det finns en, om ni någon gång känner att det här skulle vi vilja ha en symbol för i den här andan. Då finns det faktiskt en standardiseringsgrupp inom ISO som jobbar med att ta fram bildsymboler. Som också har koppling till internationellt standardiseringsarbete. Då kan man skriva till dem och säga att det här skulle vi vilja ha en symbol på. Det är ganska bra va? Utmärkt. Ja, och sen om man vill ha kommunikation före eller efter, under, du kommer inte twittra under va? Inte jag, men kanske någon i lokalen. Precis. Det är bra, har man möjlighet att säga saker till oss på Twitter och där är våra adresser. Ja, vad är tillgänglighet? Här är en definition på tillgänglighet. Utsträckning i vilken produkter, system, tjänster, miljöer och inrättningar kan användas av personer från en grupp med bredast möjliga spektrum av egenskaper och förmågor. Så att dessa personer kan uppnå specificerade mål i specificerade användningssammanhang. Det här är en sån här isofierad definition som man får tänka ganska mycket på vad den betyder. Mm, men det är bra att den finns. Mm. För att tillgänglighet är ett lite otillgängligt ord skulle jag vilja säga. Det har så oerhört många betydelser. Men i det här sammanhanget så är det den vi syftar på. Precis. Och det här är också den definition som används mest ska jag säga, och jag ska också, jag jobbar ganska mycket inom standardiseringsområdet så ska jag vilja erkänna att det här är någonting som man diskuterar över hela världen inom olika områden. Hur kan man på bästa sätt avgränsa det området?
Och den här skiljer sig lite från användbarhetsdefinitionen som några av er andra kanske som jobbar med UX-liknande frågor och sånt har stött på. Och vissa säger att användbarhet, det konsumerar tillgänglighet. Andra säger att ja, det är ju, de är snarlika, men vi behöver jobba med dem tillsammans. Och lite så tänker jag att så måste man tänka hela tiden. Men grunden är att allt det vi människor tar fram ska kunna användas av alla människor oavsett förmåga, egenskaper och om man är riktigt duktig beroende på vilka preferenser olika människor har också. Pip. Pip. Här kan man gå vidare och fundera lite. Om vi tar just det här med förmågor och kanske till viss del egenskaper också, så vi ser ju alla. Vi ser vi har en viss uppsättning funktioner av syn som ser olika ut. Vissa av oss ser färger perfekt, andra gör inte det, till exempel. Vissa av oss ser bra på långt håll, andra ser dåligt på långt håll och så vidare. Vissa har skador på alla de här sinnena och ser ingenting. Det är samma sak med hörseln. Vi hör på olika sätt. Och det kan ju också vara så att element utifrån kan störa olika saker. Och där kan man då se den här bilden med bokstäver. Det kan också vara en sån här sak som har med kognitiva förutsättningar på olika sätt. Där läsning och skrivning är en del. En annan sak vi gör är att vi känner saker. Jag kommer ihåg för 10 år sedan så var jag nere på, det finns ett centrum nere i Lund som heter Centrum för rehabiliteringsteknik. Och då hade de en sån här fantomat. Och då kunde man känna, påstods det, man skulle, eller jag kände ganska bra. Då stoppade man in fingret i en dosa så här. Då kunde man spela sån här sänka skepp. Genom att bara, man fick bilden framför sig genom att taktilt känna. Sen har vi det här med det här timglaset här. Det representerar, vi har olika typer av tidsuppfattningar. Och tiden är väsentlig. Och sen är ju timing alltid väsentlig. Nu borde jag ha sagt något väldigt dräpande här. Okej. Okay. Timat, men tyvärr inte. Ja, det kommer inte på något. Nej. Det kanske kommer. Sorry. Kanske kommer. Den där kryckan där, den tänkte vi symbolisera att de här sakerna behöver ju inte vara bestående. Och det kan också vara så att i olika situationer har man lättare eller svårare med olika typer av de här funktionerna. Och sen är det faktiskt så att om man hittar absolut rätt frekvens med någonting blinkande digitalt så kan det utlösa epilepsianfall. Och det är det den här symbolen med ljuset och den liggande personen är ute efter. Och sen bokstäverna då. Det är klart att grunden för all tillgänglighet som har med digitala saker att göra ligger ju i hur vi använder vårt språk. Och är vi duktiga på det så är mycket vunnit redan från början. Och sen avslutningsvis så diskuterar vi också det här kring språk då specifikt. Eller det kan också ha med att göra med motorik i en annan sån här aspekt. Det är mycket lättare till exempel att hantera en mobiltelefon och skärmen när man står still än när man åker bil. Och sen pratar vissa människor med händerna. Man använder teckenspråk. Här är ett annat sätt att diskutera frågan. Alltså hur många människor påverkas av den här typen av kvalitetsaspekter som det egentligen är. Och då är det ju det här med rörelse och motorik. Där ligger summan någonstans kring 560 till 1 miljon 900 000. Enligt siffror som finns framtagna ursprungligen från Hjälpmedelsinstitutet tror jag va? Ja, det här är en sammanställning som Avfokus gjorde för några månader sedan. Okay. Med delvis färska siffror. Men vi behöver inte gå in på detaljer där, men poängen med den här bilden är att det är ganska stora siffror. Skulle man summera alla de här, då blir det i princip hela befolkningen. Nu finns det ett visst överlapp och det finns en väldigt stor gråskala inom varje område. Så att man kan ha en aning en nedsatt förmåga på ett visst område och finnas med i de här siffrorna. Men poängen är att det är inte så att personer med funktionsnedsättning utgör en försvinnande liten andel av befolkningen, utan det är en betydande del av befolkningen.
Precis, och man kan ju nästan säga då så att vi har ju alla våra funktionsuppsättningar. Precis. Och vi rör oss och har motorik, vi läser och vi skriver. Och vi förstår, vi ser, vi hör, vi talar, vi har koncentration och minne. Och social interaktion i varierande grad. Och siffrorna där beskriver på något sätt hur många det är som har nedsättning inom dessa områden. Så kan man ju definiera om man vill. Ja, det här är väl egentligen det vi har sagt tidigare. Ja, men sammanfattning då. Alla har ju särskilda behov ibland. Man kan ha olika nedsättningar och där kan det vara stress som vi inte har lyft fram. Jag brukar säga att det händer inte sällan att jag har kognitiv svikt beroende på allt som händer. Sen blir det ju, för mig i och för sig varit tvärtom. Ju äldre jag blivit, desto skarpare jag blivit. Härligt. Ja. Jag vet inte hur det är för er. Man lär sig att hantera stress när man blir äldre. Och så är det klart att man får ju fundera över det här i alla olika situationer. Och vill man lyssna på andra, då får man fundera över de här sakerna för att få med sig alla. Och det som är nödvändigt för några, det är nyttigt för alla. Det blir minskat krångel. Det blir bättre folkhälsa. Gör man rätt från början så slipper man göra dyra anpassningar efterhand. Vi har lägre trösklar för att komma sätta igång med saker. Och det blir lättare att få ihop saker med varandra. Och sen det här med Google till exempel. Google är ju som en blind person med ADHD typ. Ja, Google gör ju det bästa de kan för att efterlikna människor och de människor med alla de varierande förutsättningar vi har. Och därför så, om man försöker att anpassa sin digitala information för människor så som människor faktiskt är, det vill säga med stor variation, då kommer man också lyckas ganska bra med att synas hos Google. Och det är väldigt många som är angelägna om det för att nå ut. Precis. Och som vi kommer komma in på senare också så finns det en del reglering inom området och det är ytterligare reglering på gång. Så att sammanfattningsvis, att bry sig om de här frågorna, det är att bry sig om andra människor och det är att göra rätt sak. Det tycker jag. Den här bilden har jag slängt in för att tillgänglighet är dels då att anpassa sig efter människors varierande förmåga, men sen är det faktiskt att människor använder olika utrustning när man jobbar digitalt. Precis, och då använder vi desktopmaskiner, vi använder oss av olika typer av headsets och den där med fyra ringar. Och ja, det är ju punkt förstås. Ja, just det. Ja, det är braille du menar där. Ja. Ja, just det. Och sen använder vi oss också av olika pekskärmar. Vi använder oss av olika typer av fjärrkontroller, smarta telefoner och vi använder oss av möss. Ja. Ibland. Alltså inte sådana möss, men ni vet, sådana här ibland. Här, nyfångad. Nyfångad mus. Och sen har vi lite andra saker där. Glasögon, rullatorer. Ja, det där är en punktskriftsdisplay va? I mitten. Nej, det är nog ett tidshjälpmedel. Det kan vara ett tidshjälpmedel också. Mm. Den där till höger då, det är någon... Hörselskydd. Hörapparater. Ja. Hörapparater. Så, med det lämnar jag över pekpinnen. Tack, och då tänkte jag först visa hur er webbplats ser ut för en person som inte ser. Ja, den syns förstås inte. Och hur gör då den personen för att ta sig fram på er sajt? Ja, lyckligtvis så finns det ju skärmläsare. Och det är ett viktigt verktyg. Och med en skärmläsare då kan en sida se ut till exempel så här, eller höras så här. Det är en väldig massa ord som kommer i en lång rad. Det här är de ord som kommer i början på en av våra största dagstidningssajter. Innan man kommer fram till själva artikelrubriken. Vet alla exakt vad en skärmläsare är? Nej. Ska vi tänka att det är en maskin inne i datorn som hjälper mig att på något sätt få ut ettan och nollorna till någonting som jag kan använda. Antingen som en röst eller som en sån här display. Som det kommer ut i punktskrift. Precis. Och en annan grej som är intressant med det där är att många tänker att det är inte så många som använder det där. Då är det faktiskt att en av de mest ökande grupperna på universitet och högskolor, det är personer med läs- och skrivsvårigheter, dyslexi och olika neuropsykiatriska funktionsnedsättningar som använder skärmläsare i allt högre utsträckning för att det är det man använder när man läser till exempel i e-pub eller andra sådana dokument när man får in
texten på ett helt annat sätt. Och då kan de här personerna för första gången på ett bra sätt klara av högskolestudier. Så att det blir det kommande. Ja, akta lampan där. Ja, ja. Det är jättebra att det går att lyssna på webbplatser och på andra digitala system. Men det är ganska jobbigt att börja lyssna genom hela det här menysystemet innan jag kommer fram till själva innehållet på sidan. Speciellt när jag är inne på min tredje artikel på nyhetssajten. Och därför är det ganska bra att det finns lite specialfunktioner i de här skärmläsarna. Till exempel läsa upp alla rubriker på sidan. Ja, då kan ju jag be den skärmläsaren läsa upp alla rubriker. Det kanske bara fanns en och det var välkommen. Det är inte så talande, men det är ändå bättre än inget. För då kan jag hoppa direkt till den rubriken och sen fortsätta läsa brödtexten under. Då har jag sluppit hela den där långa menyuppräkningen. Men det är såklart, har vi många rubriker på sidan, då är det ju bättre att de är beskrivande så det faktiskt går att förstå vad är det här för avsnitt. En annan funktion är att läsa upp alla länkar på sidan. Och tyvärr så är det inte helt ovanligt att det blir så här. Läs mer här, klicka här. Och det säger ju tyvärr inte så mycket. Så därför är en riktlinje för den som bygger webbar att länkar ska vara självbeskrivande. För då blir det meningsfullt för den som navigerar på det här sättet. Sen har vi formulär på webbplatser. Hur fungerar det då? Ja, då läser vi förstås skärmläsaren upp formuläret efter bästa förmåga. Det kan vara så här till exempel namn, stjärna, kolon, ålder, kolon, förening, kolon, jag gillar, kolon, inmatningsfält, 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 inmatning, flerval, tre alternativ, fisk, fågel, vegetariskt, slut på alternativ. Det är en simulerad skärmläsare nu. Där det är inte så lätt att komma ihåg när jag ska fylla i det här. Var det tredje fältet som var ålder eller vilket var det nu igen? Men om webbutvecklaren vet att så här kan folk komma till sajten, då kan den koppla inmatningsfältet till en beskrivning. Så då så fort användaren markerar ett inmatningsfält så läser skärmläsaren upp vad var det som skulle matas in i just det här fältet. Och då blir det plötsligt hanterbart snarare än om man har utan att tänka sig för lagt alla rubriker i en tabellkolumn och alla fält i en annan tabellkolumn. Mm. Vilket tyvärr händer ganska ofta. Så det gäller att tänka på att ja, folk använder skärmläsare och det behöver vi anpassa oss efter. Samma sak med bilder. Den som lyssnar på sidan får ju såklart en uppläsning av att här kommer en bild. Ibland så har webbutvecklaren och webbredaktören varit duktiga och lagt in alternativa texter som presenterar innehållet i bilden. Men ibland så får de en automatisk text där som är namnet på filen kanske. Det kan vara så här DC200345. Säger inte så mycket. Någon annan använder det där utrymmet i sitt redigeringsprogram och skriver in fotografens namn. Och det kan ju vara värdefullt att veta kanske, men det beskriver inte riktigt bilden. Ytterligare någon får en standardtext ifylld ange bildtext här. Det är inte så jättekul att höra på heller. Jag ska bara måste dra en liten anekdot där. En kompis till mig, han är ordförande för digitaliseringskommissionen. Han kom hem en gång och hade varit på, han är professor i människo datainteraktion. Och han hade varit nere på en konferens där man har diskuterat tillgänglighetsfrågor. Då överhörde han några konsulter som satt och pratade med varandra. Och då sa han så här att ja, men det där med tillgänglighetskrav, det är ganska lätt att lösa. Du vet, jag har ett automatiskt skript som jag skickar in på webbsidorna som skriver på alla ställen där det kan vara alternativtexter. Här är en alternativtext. Mm. Det är inte bra alltså. Nej, och en del får en varning i sitt redigeringsprogram om de inte har en alternativtext. Men då lägger de in ett mellanslag där för att slippa varningen. Så det gäller ju att tänka efter. Men man ska inte alltid ha en text där. Är det en rent dekorativ bild som kanske är en list eller något? Ja, det tillför inte så stor förståelse. Så då ska man ha alternativ tyst. Inte ordet tyst, utan just inget tecken alls. Men det som står i, det är väl att det är meningsbärande. Ja, när det är någonting som behövs för förståelsen, precis, då ska man beskriva det. Ibland är man överambitiös och gör en alternativtext, soppa. Och så kanske den är länkad också. Så har man en alternativtext till länken också som säger soppa. Så för säkerhets skull så skriver man soppa under bilden. Ja, då låter det så här.
Bildsoppa, länksoppa, soppa. Det blir en jävla soppa helt enkelt. Ja, typ. Ja. Men en del människor ser faktiskt. Och då kan vi konstatera att synskärpa och synförmåga varierar. Och inte minst med ålder då. Det är snarare regeln undantag att man får problem med de här nedersta raderna när man börjar komma över ja, ungefär min ålder. Min optiker sa till mig att nu är det dags. Men när du, hur gammal är du då? Det tar vi efteråt. Okay. En annan variation det är förmågan att urskilja kontraster. Det varierar ju med förutsättningar, till exempel belysning i rummet man befinner sig när man ska läsa och en massa andra saker. Det är tyvärr jättevanligt att ja, webbsidor men även trycksaker faktiskt har oerhört dålig kontrast mellan text och bakgrund. Och då blir det svårt för människor att ta del av det. Inte minst när det dessutom ligger spräckliga bilder i bakgrunden. Så det här är något som många behöver tänka mer på. Och det måste man ju säga, det gäller ju faktiskt inte bara personer som har nedsatt syn. Verkligen inte. Utan det gäller oss alla. Yep. Så det kan också vara så att man får för lite information för att ta sig någonstans. Jag höll på i 55 minuter idag att försöka hitta till den här lokalen. Det var nästan omöjligt att köra bil hit och förstå vart man skulle. Det var folk överallt och man frågade folk, det här hotellet, vet inte var det ligger? Nej, jag vet inte, det. De håller på att öppna. Och så. Men då är det bra med skyltar och med tydlig information vart man ska. Och så. Mm. Tur att du kom hit. Ja, det var, till slut. Det var ren tur kan jag säga. Här har vi det där med färgblindhet. Det finns några olika sorters färgblindhet. Men den vanligaste färgblindhetstypen, där har man gjort en simulering här. Där den vänstra halvan visar en bokstav faktiskt med hjälp av färgerna röd och grön. Medan den högra halvan visar samma bokstav så som den uppfattas av person med den vanligaste typen av färgblindhet. Och det är inte särskilt lätt att urskilja en bokstav där. Det är troligtvis ett par av er i lokalen som har ungefär samma upplevelse till höger och till vänster här. För att det är inte helt ovanligt med färgblindhet. Nu vill inte jag uppmana er att träda fram och berätta om era funktionsnedsättningar. Det är en frivillig sak, men det är ganska vanligt att man har det här problemet. Och därför är det viktigt att man inte förlitar sig på färguppfattning när man signalerar viktiga budskap. Det gäller både text och andra typer av signaler, statuslampor och så vidare. Sen har vi det där med att förstora. När man kanske inte har så lätt för de små tecknen, då är det ju utmärkt med digitala system att det oftast går att förstora. Men i webbmiljö, som är min hemmamiljö, där är det inte alltid det funkar. Det här är ett exempel från en sajt där jag har förstorat lite grann texten. Då glider den in i en annan text. Och därför behöver man testa som utvecklare. Om du ska kunna nå maximalt antal personer med din information, då kan man inte koda på det här sättet. Utan måste man testa och identifiera att det funkar inte att förstora. Och det är ganska så lätt ordnat när man är utvecklare, men det är bara lätt att glömma. En del behöver förstora väldigt mycket. Och det som händer då är att stora delar av informationen hamnar utanför skärmen. Här har jag tagit en populär prisjämförelsesajt och börjat skriva in hörlur. Och det som händer då är att när jag har skrivit ett par tecken, ja, då har träfflistan, alltså motsvarande produkter, den har uppdaterats dynamiskt. Men det vet inte jag om, för jag ser ju bara den begränsade lilla biten eftersom jag har förstoringsfunktion aktiv. Då råkar det vara så att det finns standardsätt att programmera in att okej, här har vi en träfflista, den kommer att uppdateras dynamiskt. Och när den uppdateras, då ska vi skicka en signal till skärmläsarprogrammet så att skärmläsarprogrammet kan berätta det för användaren. Nu sker en förändring här. Och då kan man som utvecklare av sidan säga i den här programmeringskoden att det här är jätteviktigt, det här är typ ett brandlarm. Du måste avbryta det du just läser och säga det omedelbart. För användaren måste springa ut ur huset. Om det är så viktigt, då finns det en nivå. Och om det kanske är snarare, det här är information som kan vara bra att ha, men det är inte alarmerande. Ja, då läser skärmläsaren upp det, fast efter det att den har gjort klart det den just höll på att läsa upp.
Så det finns lite olika sätt. Det gäller som webbansvarig att ha koll på det här och kunna koda så att det fungerar för alla. Sen har vi det där med motorik. När man gör undersökningar av hur väl fungerar mobila sajter, det absolut vanligaste problemet då det är att användarna säger att länkarna är alldeles för små. Jag kan inte träffa länkarna. Och det spelar ju ingen roll om jag har en funktionsnedsättning eller inte. Det är jättesvårt. Om jag sitter på bussen och det skakar eller jag har en trubbig tumme. Eller vad det, det finns många skäl till att det kan vara svårt att träffa länkarna. Och det här är en enkel sak för den som är webbutvecklare. Du kan se till att det är en rektangel runt om allting som är klickbart så att ytan blir större. Det gäller bara att tänka på det. Då funkar det för fler. En annan sak som har med motorik att göra, det är att när vi navigerar en webbplats, då kan en del av oss som sagt använda mus och då får man en pekare som man kan följa med ögonen då om man ser bra. Och så vet jag var på sidan är det jag försöker att klicka eller markera eller vad det är. Men den som inte har den rörelsefunktionen i armen eller handen kan behöva använda andra metoder för att navigera på sidan. Det kan vara knappar som man kopplar till, som man kan komma åt med huvudet, eller det kan vara en blåsugmunstycke, det kan vara ett tangentbord. Och så navigerar man runt och då hoppar man liksom stegvis mellan olika länkar ofta. Det finns andra metoder också, men det är inte helt ovanligt att man tabbar sig runt och hoppar. Och då gäller det ju att det syns på skärmen, vilken del av skärmen är det jag har hoppat till. Är det någon som ser vilken del jag har hoppat till på den här bilden? Ja, det är rätt så svårt tror jag. Jag har markerat den tredje länken i högst upp som heter kontakta oss. Och då visas det med hjälp av en pytteliten rektangel som är lite prickad runt. Och det är standardmarkeringen i en webbläsare för aktuellt markerat objekt. Men som webbutvecklare är det otroligt enkelt att lägga in en liten instruktion i sidan som säger det just nu markerade objektet ska ha en stor tjock ram runt sig eller invertera bakgrundsfärgen eller någonting så att det är jättetydligt vad som är i fokus. Det är en superenkel grej, men det gör det mycket lättare för den som navigerar på något annat sätt än med mus eller pekskärm. Det kanske fler börjar göra det också, så det är ganska bra sätt att navigera på sidan. Mm. Nu ska jag inte klanka ner på den här sajten, den var jättebra i övrigt, men just den grejen. Och det är oerhört vanligt att man missar det. Sen har vi en annan aspekt som vi redan varit inne lite grann på, det är att ibland kan ju er information upplevas som rena grekiskan. Och det kan bero på att man kommer från en annan språkmiljö, men det kan också bero på olika typer av kognitiva funktionsnedsättningar eller stress eller you name it, många anledningar. Så att språklig tillgänglighet är otroligt viktigt. Och där finns det klarspråksprinciper som ni säkert jobbar jättemycket med. Ni är ju framförallt myndighetsmänniskor och där är språklagen ganska bra stöd som sätter ambitionen. Att det ska vara begripligt det vi säger. Ja. Sen kan det förstås behövas lättlästa versioner också, lite beroende på målgrupp. Men klarspråk ska alla jobba med. Den här bilden har jag valt ut för att illustrera när till exempel en person har ADHD. Man har svårt att filtrera mellan alla intryck som kommer från miljön. Så då tänker jag mig att då kanske en vanlig arbetsmiljö kan uppfattas så här. Det är massor med saker av färger och former, blinkande och kanske låtande saker också. Och någonstans där i mitten har jag min dator som visar en webbsida. Och då blir det ganska uppenbart att vi ska inte fortsätta med det här överösandet av information och signaler, utan försök hålla det lite rent och avskalat och kom till saken. Och det finns andra aspekter. Nu tänkte vi faktiskt visa en liten film för er så ni får höra andra röster också. Verkliga användare som ska få tala. Jobbar du med webbprojekt? Alla surfar med olika förutsättningar. Här får du träffa tre verkliga användare. Om jag kommer in på en hemsida där
en video eller ett ljudklipp börjar spelas automatiskt, så kan jag bli så rädd av det ljudet att jag tappar känslan i händerna. Alltså, som en person med Aspergers så är det ju så att vi tar in information på ett lite annorlunda sätt. När en person utan diagnos ser på en webbsida eller bara ett rum eller vad som helst, då kan man kolla snabbt och få ett direkt helhetsintryck. Medan vi med Aspergers många gånger vill ha det lite mer som ett lexikon, att allting går efter ett väldigt tydligt mönster, och man kan precis veta att har du inte hittat rätt, då är det för att du inte har kunnat följa det här mönstret. Om alla webbplatser var tillgängliga på internet så skulle det ju innebära en större jämlikhet. Man skulle kunna göra samma saker som de seende kan i ungefär samma hastighet. Och jag tror inte att det är så svårt att göra, utan det krävs bara tydliga riktlinjer för hur en webbproducent ska designa en sida. Döpa länkar, se till att knappar är namngivna, och om man nu vill använda Flash så att man namnger knapparna tydligt. Det är en massa detaljer och bakgrundsbilder och saker som faktiskt gör det väldigt mycket mer svårläst för någon som har dyslexi, eller som jag då, Asperger. Och det gör ju att man förlorar oss som besökare. Ungefär var femte användare har någon form av funktionsnedsättning. På webbriktlinjer.se/webbforalla får du träffa fler av oss och hjälp att bygga en webb för alla. Hashtag webb för alla. En film utgiven av Post- och telestyrelsen och e-delegationen. Reglering. Jag ska erkänna att jag har läst en del om det där med reglering. Det är faktiskt min akademiska utbildning. Men sen när jag blev intresserad av tillgänglighetsfrågor så brukade jag dölja det. För det var nog så att det är rätt ofta så att man blir rädd för de här juristerna som kommer gapande med regler och annat. Är det någonting ni känner igen? Ingen? Nej? Bra. Men det har blivit mer och mer så att inom det här området så... Fel håll. Blir det mer och mer reglerat. Och det beror på att frågan om rättigheter för personer med funktionsnedsättning har blivit en del av det internationella regelverket om mänskliga rättigheter. Och då finns det en konvention om detta. Precis som det finns en konvention som heter rasdiskrimineringskonventionen. Det finns en konvention om kvinnors rättigheter. Det finns en barnkonvention och så vidare. Och alla de här konventionerna, de har sin utgångspunkt egentligen i den allmänna förklaringen om de mänskliga rättigheterna som togs fram efter andra världskriget med Eleanor Roosevelt i spetsen. Och då finns det olika typer av rättigheter. Det finns medborgerliga och politiska rättigheter, som till exempel att man har rösträtt, att man har rätt att få sin sak prövad i domstol och så vidare. Och sen finns det ekonomiska, kulturella och sociala rättigheter. Redan i de här konventionerna så pratas det faktiskt i konventionen om medborgerliga och politiska rättigheter om tillgänglighet. Då menar man tillgänglighet i ett brett perspektiv. Alltså alla har rätt att ta del av det som är offentligt. Det kan vara en plats, information och så vidare. Och det den här konventionen gör, det är att den förtydligar vad rätten till tillgänglighet innebär i relation till personer med funktionsnedsättning. Personer med funktionsnedsättning ska ha samma rättigheter som andra mänskliga rättigheter. Man ska själv kunna bestämma över sina liv och kunna vara med i samhället som andra. Funktionshinder, alltså det som uppstår när vi inte klarar av att bygga miljöer och saker och ting runt omkring oss på ett sätt så att alla kan använda det, det ska förebyggas och tas bort. Och när vi skapar nytt så innebär det att vi ska sträva efter att alla kan använda det så att det blir universellt utformat. Och det vi har, som vi inte har gjort det med, det ska vi systematiskt förbättra.
Och där är man ganska tydlig med det. Jag ska gå tillbaka en bild och säga hur man formulerar sig ungefär där. Det finns en allmän kommentar. Det finns ingen bild om det sen, va? Det tror jag inte. Nej. Det finns en allmän kommentar om den här konventionen om rättigheter för personer med funktionsnedsättning. Och där kan man säga att man delar upp, man kan kalla det tillgänglighetskonceptet, i tre delar. Hela konceptet säger man på ett par ställen att det är, måste ses som en del utav en hållbar utveckling att arbeta med de här frågorna. Och då, som jag sa där tidigare, dimensionen när man jobbar fram nya saker, då är det alla människor som är i målgruppen med hens olikheter. Det är det man ska sträva efter. Den andra dimensionen är att det som finns ska förbättras kontinuerligt med hänsyn till personer med funktionsnedsättning. Och där går man så långt så att man säger att staterna får inte anföra budgetskäl för att inte se till så att man kontinuerligt förbättrar tillgängligheten för personer med funktionsnedsättning. Och sen den tredje dimensionen, det är att det ska finnas ett diskrimineringsskydd. Man ska åtminstone vidta skäliga åtgärder så att alla kan vara med. Nu tänkte vi fundera lite, exemplifiera lite utifrån just en webbplats. Hur ska man tänka där regleringsmässigt? Om vi har det här internationella åtagandet i försätet, så finns det ju en strategi för funktionshinderspolitiken som gäller fram till årsskiftet faktiskt. Sen är den tiden över. Och ni har då i uppgift att rapportera tillbaka i en litet uppdrag hur ni har jobbat med era delmål i enlighet med den här strategin. Och det ska återrapporteras den 1 maj, tror jag det är, eller 15 maj kan det vara. Under tiden så har Myndigheten för delaktighet två uppdrag. Ett uppdrag tillsammans med Barnombudsmannen och Diskrimineringsombudsmannen, där vi ska jobba med att föra ut information om konventionen och om det jag kommer till lite senare, tror jag, diskrimineringsskyddet. Ja. Mm. Och sen ska vi också se över hur man kan göra funktionshinderspolitiken mer effektiv. Och så ska vi också ge regeringen förslag på vilka områden man ska prioritera framöver. Och alltihopa det här handlar om att någonstans kring 2017 så ska vi ha en ny sån här strategi på gång. Och nu har vi sett den minister som är ansvarig för frågorna, Åsa Regner. Hon har i alla sina tal den senaste tiden och i väldigt många olika sammanhang sagt att det är konventionen och den kritik som Sverige har fått från FN om efterlevnaden av den som kommer att vara en väldigt viktig utgångspunkt när den nya strategin tas fram. Och det vi ska prata lite mer om här nu, det är att när det gäller i den här funktionshinderspolitiska strategin så finns det ett avsnitt som handlar om IT-politik. Och där beskriver man lite kort att det finns webbriktlinjer och så vidare. Och de här webbriktlinjerna, de finns omnämnda där. Sen finns det också en förordning. Förordning 2001:526 om de statliga myndigheternas ansvar för genomförandet av funktionshinderspolitiken. Myndigheterna ska verka för att personer med funktionsnedsättning ges full delaktighet i samhällslivet och jämlikhet i levnadsvillkor. Och en av de bärande idéerna bakom det här, det är att det offentliga ska vara ett föredöme för resten av samhället. Det vi gör finns till för alla medborgare, invånare, användare, konsumenter i samhället i Sverige, på statlig, regional, kommunal, lokal, på den här scenen och så vidare. Hela vägen uppifrån och ner. För
tillämpningen av den här förordningen, för där står det också att det man ska göra är att man ska verka för att göra sin information, sina lokaler och sin verksamhet tillgänglig för personer med funktionsnedsättning. Och för det ska man ta fram handlingsplaner och man ska göra inventeringar. Och sen står det i tredje paragrafen att om man undrar hur det här ska gå till så kan man samråda med Myndigheten för delaktighet. Och med den utgångspunkten så har vi tagit fram riktlinjer för tillgänglighet som beskriver hur den här förordningen ska tillämpas och vad det finns för kravnivåer inom olika områden. Och där är det så att på webbområdet så hänvisar vi tillbaka till webbriktlinjer.se. För det är ett dokument som har tagits fram under lång tid och i samarbete med bransch, myndigheter och också med olika typer av ideella organisationer, och även forskare har varit inblandade i det, och tillgänglighetsexperter från början till slut. Den första vägledningen i det här häradet kom faktiskt redan 2002. Det enda man sa då, det var att då ska man följa VCAG, och man sa inga nivåer då, för det var så länge sedan. Hur många vet vad VCAG är? Det var 3, 5. Web Content Accessibility Guidelines. Det är en internationell standard för hur man gör tillgängligt webbinnehåll. Den är också transformerad till ISO-standard faktiskt. Den är också del av en annan standard som jag kommer till, hoppas jag. Jag var inne på de här tre dimensionerna. Och det som hände 2015, den 1 januari, det var att den diskrimineringslag vi har i Sverige fick en ny form av diskriminering. Och den formen går bredvid det som då är direkt diskriminering, indirekt diskriminering, trakasserier, order att diskriminera. Och så finns det då en ny form, jag tror den ligger som nummer 3 eller något sånt där, som heter bristande tillgänglighet. Och förbudet är följande. Lång text, men jag läser lite snabbt. En person med en funktionsnedsättning missgynnas genom att sådana i åtgärder för tillgänglighet inte har vidtagits för att den personen ska komma i en jämförbar situation med personer utan denna funktionsnedsättning. Annars lite. Som är skäliga utifrån krav på tillgänglighet i lag och annan författning. Och där stannar vi. Då har vi till exempel då förordning 2001:526 om de statliga myndigheternas genomförande av funktionshinderspolitiken. I en sån författning man ska titta på. Men även språklagen, skollagen. Språklagen kan komma in, arbetsmiljölagen kan komma in och så vidare och så vidare. Och sen ska man då ta hänsyn till ekonomiska och praktiska förutsättningar, varaktighet och omfattning eller kontakt mellan verksamhetsutövaren och den enskilde samt andra omständigheter av betydelse. Och det som händer här inom det här området är ju att det kommer in en hel del anmälningar, och vi kan nog räkna med att gränserna för vad som är tillåtet kommer bli lite tydligare framöver. Även om det faktiskt är så att det här reglerar ju egentligen bara de enskilda fallen. Det kommer vara ganska svårt att dra ut generella utväxlingar kring den här praxisen också. Det man kommer att förstå är att ja, just i det här fallet, med den verksamhetsutövaren, med den ekonomiska kraften, i den relationen där det var jätteviktigt att göra det här eller mindre viktigt och så vidare, då bedömde man att det här borde man åtminstone ha gjort så här för att den här personen skulle kunna ha blivit behandlad likvärdigt med andra människor. Och då är det DO som har ansvaret för att motverka diskriminering, och de behöver anmälningar för att vi ska få de här gränserna tydliga. Och de driver ärenden som kan påverka samhällsutvecklingen. Och jag vet att de har något ärende där de tittar på webben just nu. Jag tror att det är någon högskola i Göteborg som är på gång. Och då tittar man just på den här, på möjligheterna att kunna, de krav som ställs på att digitalt anmäla sig till kurser och sånt, tror jag.
Jag har träffat DO och de har berättat att de har en handfull ärenden kring just bristande tillgänglighet i webbsammanhang. Och bland annat var det då lärosäten som har brustit, men även sjukvårdsinformation som inte är tillgänglig för personer som just använder skärmläsare, tror jag var exemplet. Det ska bli jätteintressant att se var man landar i de fallen då. Sen var det så här att den 3 december 2005 så, och då är det så att EU-kommissionen brukar varje år, eller när man har någonting att göra som är stort, då brukar man lansera det den 3 december. Är det någon som vet varför? Vad händer 3 december? Vad är det för dag? Nej, det finns. Ni vet vad 10 december är? Vad är det då? Det är den allmänna mänskliga rättighetersdagen. Jag trodde det var Nobeldagen. Det är det också. Men det är också dagen generellt för mänskliga rättigheter. Men den 3 december, det är den internationella funktionshindersdagen. Så då brukar kommissionen komma med utspel inom det funktionshinderspolitiska området. Och 2005 kom man med utspelet. Nu ska vi se till att tillgänglig informations- och kommunikationsteknik ska bli en del utav upphandling i Europa. Och då gav man ett uppdrag till de 3 europeiska standardiseringsorganisationerna som finns uppradade med sina loggor där längst ner. Det är ETSI, CEN och Senelec. Och då ska jag inte gå in på exakt hur det här är uppbyggt, men man kan säga att ETSI är de som håller på med telekomstandardisering. CEN är det som är motsvarande ISO, det vill säga övrigt. Och Senelec är elstandardisering. Och det här är de 3, och man har gjort det här tillsammans. Och så vitt jag vet så är det här den första europeiska standard som har blivit publicerad med de 3 loggorna från de 3 standardiseringsorganisationerna gemensamt. Det har tagit en ganska lång tid att komma fram till det här. Och den finns sedan några månader tillbaka på svenska. Och en viktig del av den här standarden är att när det gäller webbinnehåll så hänvisar man till WCAG 2.0 AA. Det vill säga samma sak som vi hänvisar till i webbriktlinjer.se. Samma sak som vi hänvisar till i RIV-hindren. Sen är det dessutom så att för några år sedan så aviserade Europakommissionen att det här med webbplatser och webbtillgänglighet börjar bli så viktigt för de europeiska medborgarna och deras möjlighet att kunna delta på lika villkor att man överväger att lagstifta inom det området. Så det finns ett förslag till direktiv som förhandlas mellan Europarådet, eller inte Europarådet, rådet heter det, EU-rådet och kommissionen för närvarande. Det har varit ett varv i parlamentet och den här trialogen som det heter pågår. Och man vet aldrig åt vilket håll det går. Men det är mycket som talar för att det kan komma att bli ett direktiv så småningom. Och vad händer då i Sverige? Då får diskrimineringsskyddet en liten annan betydelse. Eftersom vi i Sverige har valt att reglera diskrimineringsskyddet generellt. Som lite mer en typ av en generalklausul. Då blir det ju här en sån sak som man också får ta hänsyn till när man ska tolka den bestämmelsen. Dessutom är det så att jag ska säga det också att en hel del av de här lagförändringarna som kommer på EU-nivå de beror på att också EU har ratificerat den här konventionen om rättigheter för personer med funktionsnedsättning. Och de har faktiskt på ett sätt gått lite längre än vad vi i Sverige har gjort. För man har en resolution som säger att varje gång man ska genomföra någon typ av lagstiftningsaktivitet så ska man beakta det som står i den här konventionen.
Och det gör att det kommer in texter om de här frågorna i alla andra olika lagstiftning. Som till exempel, vad heter den här om e-lägg som är på gång nu? Alltså den här direktivet som diskuteras. Som är taget och allting, va? E-IDAS. E-IDAS, ja. Där finns det bestämmelser om de här frågorna. Och det som är väldigt väsentligt för oss myndigheter, det är ju upphandlingsreglerna. Och det här har gått så långt att de direktiv som beslöts för ett par år sedan, de har kommit till stadiet att de redan är lagrådsremiss. Det vi nu undrar över, det är hur ska regeringen hinna ge en proposition inom det här området så att de här nya lagarna, det kommer faktiskt bli tre lagar, kommer en lag om som heter lagen om offentlig upphandling och en lag som handlar om försörjningssektorerna, vatten, el och post och sånt. Och sen en tredje lag som kommer handla om koncessioner, alltså en viss typ av upphandling där man släpper in ett antal personer och så ställer man krav på dem och sen så får man använda dem i för att, ja, typ som LOV, lagen om, ja, ni vet vad LOV är för någonting. Och det som har hänt med reglerna här nu, det är att det som tidigare bara var frivilligt, som nämndes som bör, det står nu angivet som skall. För det står nämligen så här, det här är det svenska förslaget då. När det som upphandlas ska användas av fysiska personer, i direktivet står det människor. Jag vet inte varför man tycker att fysiska personer är bättre i Sverige än människor. Vad tror du? Jag är svarslös. Jag också. Så ska de tekniska specifikationerna bestämmas med hänsyn till 1. Kriterier som avser tillgängligheten för personer med funktionsnedsättning eller utformning med tanke på samtliga användares behov. Undantag får endast göras om det finns särskilda skäl. Sen står det också så här. Har obligatoriska krav för tillgänglighet antagits av Europeiska unionen genom en rättsakt? Till exempel om det här webbdirektivet skulle bli av, så ska de tekniska specifikationerna som avser tillgänglighet för personer med funktionsnedsättning eller utformning för samtliga användares behov bestämmas med hänvisning till den rättsakten. Och det här webbdirektivet då, det har ju också, som jag glömde säga, tror jag, VCAGAA som utgångspunkt. Ja, här har vi en härlig bild. Men om vi tänker oss att vi har en stapel till vänster. Och sen så går vi utifrån den stapeln till höger, så kommer vi landa i VCAG överallt. Då kan vi börja med förordningen statliga myndigheter, den vi pratade om. Som kom 2001, den hänvisar till rivhindren som hänvisar till webbriktlinjer.se. Som då innehåller krav på VCAG. FN-konventionen. Som för övrigt är den första konvention inom EU som nämner internet och det digitala området. Det är den första konventionen som gör det. Den har ju då omformats till en strategi för funktionshinderspolitiken som också nämner webbriktlinjer.se och som då innehåller VCAG. Och sen har vi då diskrimineringslagstiftningen. Där ska man göra en skälighetsbedömning. Och då kan man då vägledas av webbriktlinjer.se som då har en rak linje exempelvis från förordningen om statliga myndigheter. Och sen har vi då lagen om offentlig upphandling som kommer i april 2016. Om regeringen får in lagrådsremissen från lagrådet, eftersom propositionen var på 1500 sidor, så sitter det några där i lagrådet och läser. Dessutom är det en massa diskussioner om det här med sociala krav och sånt där på olika håll och kanter. Så att stalltips är nog, det kan nog bli så att det blir försenat. Skulle jag kunna tänka mig. Även om ingen ens vågar andas detta, för då får man ju böta eller man får stryka av kommissionen att man inte... Jag tror att det kommer bli försenat. Och den kräver ju tillgänglighet. Och då hamnar man ju i den här upphandlingsstandarden. Som vi var inne på. Och den i sin tur hänvisar till VCAG. Och sen har vi det här EU-direktivet då. Som det också då hänvisar till den här upphandlingsstandarden.
och som då så ska implementeras i svensk lag. Och sen kommer vi då landa tillbaka till VCAG 2.0. Hur många gånger har ni hört VCAG 2.0 AA nu? Kommer ni att börja följa den? De kanske redan gör det. Det gör de nog, delvis. Ja. Det här är då min sammanfattning som icke-jurist. Att lagstiftningen den rör sig från någon sorts bör-tillgänglighet till skall. Och från att det var har varit ganska vagt så är det nu ganska tydligt att det är VCAG-riktlinjerna som beskriver det konkreta. Vad betyder det här? Och hur går man då från ord till handling här? Ja, jag föreslår ett par punkter bara för er. För att det ska gå att vi tar någon åtgärd här. Det första har ni redan gjort. Ni har lärt er lite grunder om varför är det viktigt med tillgänglighet på webben. Vad innebär det för människor och vilka krav finns det? Det kan vi redan sätta en bock i kanten. Är du min klickare här? Mm. Ja. Men sen så kan det ju vara så att ni i er specifika verksamhet har redan en del saker som fungerar väldigt bra och kanske en del saker som inte fungerar så bra. Då är det klart, det som är mest akut är ju att åtgärda det som idag inte funkar för era användare. Så att om ni inte redan har lyssnat på era användare så ska ni förstås göra det, tycker jag. Och ni ska också lyssna på er sajt. Hur många här inne har lyssnat på er organisations webbplats? Ja, det var en handfull personer i alla fall. Det tycker jag att åtminstone den som är webbansvarig, gärna även den som är skribent till webben, ska ta och lyssna på sin sajt. För det kan vara en ögonöppnare eller öronöppnare eller vad det heter. Då kan man lätt hitta problem och åtgärda det lite snabbt. Sen ska man också prova att navigera utan mus. Det har väl de flesta gjort som har en pekskärm, men prova också med tangentbord. För då får man en känsla för hur funkar det för en ganska stor del av befolkningen. Och sen så är det dags att lära sig lite mer. Och då är ju den här sajten webbriktlinjer en bra startpunkt. Ni ska skicka dit den som är webbansvarig om de inte redan har varit där. För där kan man lära sig att ta del av erfarenheter från en 13 år av offentlig webbutveckling i Sverige. Och sen för att någonting... Jag fick en idé här när jag... Jag tycker att vi ska göra den där sajten som en EPUB-fil också. Det kan vi absolut kika på. Sen för att det ska liksom hända något så tror jag att man behöver utse ansvar i organisationen. Annars är det lätt hänt att de här sakerna, alla tycker väl att det är bra, men ingen ser det kanske som sitt ansvar. Så att, från ledningsnivå bör det utpekas ansvar i organisationen. Vem ser till att vi är tillgängliga? Och så när det kommer till upphandlingar, det är en väldigt strategisk punkt i alla IT-systems liv när det ska upphandlas. Då ska man ställa krav och man ska också se till att följa upp de kraven. Hittills är väl erfarenheten att många myndigheter ställer krav på webbriktlinjer eller VCAG, men tyvärr så är man inte så bra på att följa upp det. Så att sen fallerar det i praktiken. Så bara kolla om det var. Det var mina förslag på hur man kan liksom komma några steg framåt i förståelse och i att rigga sin organisation. Det kan finnas andra bra steg också, men här var en bra grundläggande, tycker jag. Jag tror att tiden är slut. Så vi får tacka för uppmärksamheten.